Afafafasi över Danias beats. Ord upp i Ord upp studios. Sommaren 05 var det dags för att dra. För 13 år på samma plats, gör knappt någon skillnad på natt eller dag. Och karriären den hamnar på glid så. Jag var tvungen att förändra något och lämna mitt gamla liv så. Jag drog söderut och hamnade i städernas stad. Malmö, här är jag idag. Knappt någonting är som det var. Inte för vana att klaga på hur jag har det ställt, men 65 i timmen för att bygga partytält kändes fel. Hos en främlingsfientlig chef, men som knappt ens visste vem som är statsminister. Ha! Mot hösten var det loop-drop-turnén vi drog ut på. Missade du det, kan jag trösta dig med att det var slutsålt. Många säger att Herbert han krossar och det ligger någonting i det som det även gör i sägen om soppan. Men afasi, samma vanliga jävel, jepp. Med undantaget att jag blivit akvarie ägare. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Sen gled det mot hösten och vintern blev lång. Så jag tog ledigt med en kopp te och en nedladdad Simpsons-säsong. Sen fick jag höra att det snackades i huvudstaden. Det var snacket om plattan men ingen hörde ljudet av den. Han lämnar luttagen och sticker till Mörland. Sen kan man höra mitt namn i sammanhang som han har lagt micken på hyllan. Ibland kändes det som alternativet. Å andra sidan när jag tänker tanken längre så aldrig i livet. Hur kan det komma sig att afasi och filthy som brukar spelas på radio nu får knega som vanligt folk? Uppenbarligen gav vi musiken utdelning nog för att inte skaffa sig ett jobb vid sidan om. Men det gick nog för långt, japp, när man tittade på det. Ha att det viktiga låg i sajten ditat.com. Hemsidan blev med ens lite som en räddning, främst för att den gör vår reklam om att vi körde i din stad. Folk blev mer taggade. Richards låtar blev under ett halvår 60 000 gånger nedladdade. Hoppas folket förstår att nu för tiden så är det afafafasi som klippt och skurit skoa skiten för. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Vi testade major, det kunde vi tro det var bra. Och att de flesta på labeln hörde sina ord vad de sa. Hellre grindar jag sakta men säkert än och var stor för en dag. Nu sköter vi papperna själva, resten åt bokningsbolag. Alltid den snabbaste vägen till vatten och käket fattig. Men kalla mig vackrast i världen din kaxiga jävel. Stackade förvandlas till babblande sedelklämmor. Men det går väl bra nu om man får tro varannan rappande medel Svensson. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge. Jag har suttit tyst i Malmö alldeles för länge.